Har du hört historien om vaktmästaren och hans barn? Nej. Inte? Mm. Det handlar om vaktmästaren som alla tyckte om. Och vaktmästaren älskade att vara vaktmästare. Och han hade en liten flicka som var vackrare än alla prinsessor tillsammans. Till och med vackrare än Pocahontas. Nej, ingen är vackrare än Pocahontas. Jo, det är sant. Jag lovar, det är sant. Hon var mycket vackrare än Pocahontas. Hon var vackrare än alla tillsammans. Och då så, ja, men så försvann flickan en dag. Och alla trodde att vaktmästaren hade dödat henne. Så han fick inte vara vaktmästare längre. Nej, och då vet du, blev han jätteledsen. Och sen en dag försvann han också. Och ingen har hittat dem. De är helt borta. Helt borta. Både vaktmästaren och dottern. Är det sant? Ja, så nu tror folk att de spökar på natten vid 12. Inte här. Jo, det tror jag. Om du lyssnar riktigt noga så kanske du hör dem nu. Hallå! Skräm dig flickor, det var inte meningen. Men det är dags för att sova nu. Okej, pappa. Okej. Godnatt flickor. Godnatt. Jag tror inte på spöken. Det är inte jag heller längre. Godnatt. Men jag tror det ska lite Har du inte sagt till vakten att han inte skulle vara här? Jo, det tror jag. Nej, jag går och pratar med honom. Ja. Lyset igen. Vad gör du? Ser du vad någonting? Nej, vadå? Det är den här fickan du berättade om. Fadern misstänkt för försvinnande av sin dotter. Det är precis. Men Tove, det var ju bara en myt. Det var ju bara något att hitta på. Men alltså det stämmer ju. Kolla här, 7-årig flicka försvunnen. Läs. Det är till och med en bild. Men det här kan ju inte stämma, det måste vara ett skämt eller något. Mm. Nej, men alltså det är till och med bilder, titta. Det var ju så exakt så du beskrev dem. Det är ju för sig jävligt likt. Vad fan var det? Jag vet inte. Det är väl bara vi här. Nej, jag trodde det. Alltså det här börjar bli lite läskigt. Ska vi inte gå hem? Nej, vi gör det. Ja, vad fan var det där? Ingen aning. Hur fan ska vi komma ut härifrån? Tror du det finns en väg där genom källan?